14. Du vet hur stormedelåldern är för tre vuxna personer. Vilka två av följande frågor kan man då besvara korrekt? Ringa in de två korrekta svarsalternativen. Hur gammal är var och en av personerna? Det vet du inte. De har inte sagt det. Du vet bara deras medelålder. Okej? Om de är inte lika gamla, så det vet du inte det. Hur stor var medelåldern för dessa personer för exakt 2 år sedan? Jo, det kanske är okej. Varför det? Därför du ska bara subtrahera 2 och 2 till alla då. Så får du -2 där. Mm, det kan du. Det här kan man. Ringa. Det skulle jag göra, ringa in. Så kan man göra det här. Hur stor är medelåldern för 2 av dessa personer? Ja, jag kan inte se det. Den fjärde, hur stor är personens sammanlagda ålder? När man vet vad är medelåldern, då vet man också deras sammanlagda åldern. Till exempel, du har ju x, addera med y, addera med z. Vi antar att de är olika, dividera med 3, är lika med 17. Vi pratar om åldern. Så 17 är deras. Så har du x, addera med y, addera med z, är lika med 1, 51. Deras sammanlagda ålder är 51. Då kan man. Då vet man det. Men inte de två.